Veab Bygg är en total entreprenör inom bygg och byggservice. Vi åtar oss även om- och tillbyggnader samt reparationsarbeten, handikappsanpassningar och mycket mer. Vi jobbar också med att eliminera fukt- och mögelskador. På Veab Bygg är vi stolta över vår långa erfarenhet och höga kompetens. Kontakta oss på 0652 212 57. Hemsida www.veab-bygg.se. Veab Bygg. Inget för stort, inget för litet.